Kan hon bli bland de 10 bästa kanske på det? Det är hon säkert. Ja. Kan bli bland de 5 bästa också. Vi ska väl påminna om att det inte precis vimlar av svenska OS-medaljer i hoppning. Den senaste tog vi för 30 år sedan i Los Angeles, Clarence von Rosen på Imperial. 30 år sedan. Han tog brons i fälttävlan också på en annan häst. Clarence von Rosen alltså, brons 32. Rodrigo Pessoa på Special Envoy. Nu är vi inne på de som hade ett nedslag i första omgången. Det var lite farligt ute, hade han ridit i första läget så hade han kommit hur tokigt som helst in, men i och med att avståndet inte är så långt där inne så klarar han sig ut. Han fick ångra sig. Nej. Han kommer att få svika av Maria. I slutprotokollet. 12 fel nu. Det slutar på 12 fel för Rodrigo Pessoa. Det krävs att man rider med det grundtempen som han gör för att klara tiden. 12 fel plus 4 tidigare. Det borde bli 16 det totalt. Det blir det också. Och femte plats så här långt. Fortfarande leder Maria Grätze på 10,25 för Rodrigo Pessoa. Tvåa är han, om jag sa någonting annat. Tvåa totalt. Trea just nu, Erik Navé.